Vi tar ihop Torian Lurf, där går det så hårt kurs som en så dålig kurs på Gullin. Det är faktiskt en del av grädet att Gullin är framkört i Kirchenal, att det är under Ferdinandet och den omgivet hem. Så var det så att Gullin blir bra karriär. Det är mer än Sishon. Och det är så tarmt, men det kanske var Gull Barcelona. Det är så mycket mer malet.